fortsätter nedräkningen mot jul med lite roliga julkort som vi kan skapa digitalt och sen skicka digitalt, eller för den delen posta via till exempel Postnords app Riktiga vykort. Så idag så tänker vi använda Adobe Spark. Och Adobe Spark har en gratisversion, dock kommer den med en liten vattenstämpel. Men det kanske inte gör någonting för att man kan göra roliga textanimationer där, vilket jag tycker är kul och kanske värt besväret. Jag betalar redan för hela Creative Suite, så det ni kommer se mig använda är betalversionen. Men mycket av det jag gör, merparten egentligen, är det som du också kommer kunna göra. Och innan vi ens tittar på det här så vill jag bara berätta att Adobe Spark Post, som det är det vi ska använda då, Adobe Spark Post, är besvärligt i bemärkelsen att deras desktopversion eller webbversion, deras Android-app och deras Apple-app är olika. Så att den absolut bästa appen där alla funktioner finns och alla nya roliga grejer sker, det är i Apple-varianten, så i din iPad eller din iPhone. Men det går naturligtvis att göra roliga grejer på desktop också. Men jag kommer försöka visa er hur jag gör i min iPad idag. För att jag tror att det är roligare så. Här är vi nu i Adobe Sparks iPad Apple-app. Och som jag nämnde lite kort så är det alltså olika saker man kan göra. Och det här är den som har mest funktioner. Den har ett antal mallar som ligger här under mallar. Det finns säsongsbetonat, men det mesta som är jul verkar vara premium. Nu betalar jag så jag kan använda premium, men för er skull så tänkte jag inte visa det. Här kan jag också se mina tidigare inlägg. Och här på plusknappen så går jag om jag vill starta nytt. Jag kan välja att börja med en solid färg, vilket jag ofta gör. Jag kan gå till bibliotek, fotobibliotek om jag vill plocka upp bilder jag har i den här plattan. Det finns mönster, videos, filer. Jag kan gå direkt till min kamera om jag vill filma eller fota direkt. Sök efter kostnadsfria foton, Adobe Stock och Lightroom. Och idag så tänkte jag att vi ska söka efter kostnadsfria foton. Och precis som alla andra ställen vi har sökt på så plockar den här bilder från Pexels och Pixabay och Unsplash och så vidare. Vi söker på Christmas. Då ser vi att vi får upp massa fina bilder här. Och sen är det ju bara att välja någonting som vi känner oss sugna på. Jag vill gärna ha lite mycket snö idag, känner jag. Den där kanske, den tar vi. Då har jag tryckt på den så jag kan markera fler om jag vill och då kommer den göra en bild av flera. Nu vill jag bara ha en bild. Så jag klickar ur den och väljer här uppe, lägg till en. Mitt nästa steg är att välja storlek. Så ni ser här jag kan välja en anpassad storlek. Jag kan ha originalstorleken. Jag kan gå in och ändra storleken i efterhand om jag vill, vilket jag tycker är supersmidigt. Men jag tänkte välja YouTube-miniatyrbild. Sen, jag trycker klar. Så kan jag ta den här bilden och minimera den. Så att jag får den i den storleken som jag vill ha den. Så när jag då anpassar storleken på bilden så kan jag ändra min text. Jag kan börja skriva god jul. Sen så har vi redigera här. Då kan jag ta bort eller redigera texten, duplicera. Jag kan också gå till teckensnitt och så kan jag försöka hitta ett juligt teckensnitt som jag gillar här. Den där var väl här, den tar vi. Sådär, sen kan jag välja mina färger. Så den föreslår olika kombinationer här. Eftersom jag har den här bakgrunden. Den kan vi ta bort sen om vi vill. Jag kan också byta plats på mina färger. Om jag skulle föredra det. Jag kan gå in och anpassa dem så jag får exakt de färgerna jag vill ha. När jag gör det kan jag skriva en häxkoden om jag vill. Eller så kan jag bara dra och greja. Sen har vi form. Jag kan välja att inte ha någon form alls. Vilket är det jag kommer välja till slut tror jag. Men jag skulle också kunna välja att det bara är det som ska synas från bilden är det som är på texten och ingen annanstans. Jag kan ha den i cirkel. Jag skulle vilja det. En liten trekant. Ja, ni är med.
lite vad jag vill egentligen. Så här på form har vi massa alternativ. Jag kan också få en sån här sociala medier-symbol framför om jag skulle vilja det. Så jag kan skriva in mitt nickname eller vad jag kan vilja. Men nu vill jag faktiskt inte ha någon alls. Jag kan sen ta min text och placera den där jag vill. Och jag kommer också lägga till en liten meddelandetext. Men det är faktiskt inte det jag vill göra just nu, utan jag vill gå till lägg till. Och jag kan lägga till en video och då blir det en video från mitt bibliotek. Jag kan lägga till en bild och då blir det en bild från mitt bibliotek. Eller kan jag söka efter nya och så vidare. Jag kan lägga in mer text. Jag kan lägga in en ikon. Min logotyp om jag vill. Men det är för att jag betalar tror jag. Och sen kan jag lägga till en dekal. Dekalerna är den största skillnaden mellan vad du kan göra i Adobe Spark i en Apple-enhet jämfört med Android eller dator. Så här ser du att det finns massa redan. Och det här är då rörliga element precis som vi kom åt i Canva. De har lite toapapper, det var lite roligt. Men vi kan precis som tidigare söka på Christmas. Och så kan vi välja. De här kommer vara av lite blandad kvalitet. Så att jag är till exempel väldigt förtjust i den här. Men frågan är hur den kommer bli om jag försöker göra den så pass stor att den faktiskt hänger liksom. Jag kan också ta bort den. Jag kan välja en annan ordning så att den hamnar bakom min text eller framför min text. Jag kan göra lite justeringar så jag kan vända på den. Det kanske skulle vara bättre att ha den här istället. Jag kan skalanpassa och lite annat kul. Och när jag vill kolla hur det här kommer se ut så kommer jag kan trycka på den här play-knappen. Om jag skulle vilja nu skulle jag kunna gå in och ändra storlek på den här. Det vill jag inte, men det vet jag att man kan. En annan rolig sak man kan göra i Adobe Spark som jag ändå kan tycka är överlägsen animeringsmöjligheterna för text som du har i Canva är den här animeringsfunktionen. Så det finns massa olika textanimationer. Så att du kan få den att skriva god jul sådär. Lite knasigt. Och det som kan vara lite intressant är att de här gifsen som vi har stoppat in nu, de här dekalerna som de kallar det, de förhåller sig lite olika till de här animationerna. Så i många fall så kommer de att inte synas förrän texten är klar. Det beror på vad vi väljer. Tona. Jag kan bara få den att hoppa in. Där kanske var det gulligaste. Så. Och sen kan jag då greja med layouten så säga att jag skulle vilja ha en liten liksom annorlunda utseende på den så att jag kan ta så kanske jag kan skriva min text här istället. Och den kommer föreslå färger som den tycker passar med din design. Men du kan naturligtvis gå in och ändra precis allting. Så säg att vi inte gillar den här färgen, men då går vi till färger. Det här är den de föreslår, det vill säga de som matchar den här bilden egentligen. Men jag har också mina varumärkesfärger för att jag betalar, det kan man inte ha annars tror jag. Och sen även liksom hela färgskalan. Och du kan också gå in och bara liksom välja, anpassa och sen en häxkod. Men oftast gör den ett ganska bra jobb faktiskt med väljandet. Så, och så ska vi då lägga in våran personliga text. Jag tänker lägga, det här är till min syster Ylva-Li. Och jag tänker mig att jag vill ha rubriken i en text och texten i resten. Så att jag har gjort som 2 textdelar. Så och när jag nu har skrivit min text så får jag kan jag fixa lite med den. Jag vill ha ett annat teckensnitt. Kanske ett som är lite lättare att läsa men fortfarande känns lite mysigt. Vi kör på Futura PT här. Och sen så drar vi ner storleken lite. Flyttar runt. Och sen när vi nu är här så kan jag gå till justering.
Sen kan jag gå och välja att jag kanske vill ha den åt höger eller vänster eller något liknande. Man kan också välja magisk. Och då anpassar den liksom hela storleken så här. Det är ibland jättesnyggt. Du kan också välja böjd och stödraster. Sen kan du gå till avstånd och faktiskt knyckla ihop den här lite. För att ibland gör den lite väl stora textavstånd tycker jag. Och sen så kanske jag bara vill skriva mitt namn. Så, och min syster är den enda i världen jag låter kalla mig Nea. För att det har hon gjort sedan hon var liten. Så där. Och sen kan jag hålla på här och mixtra och justera och greja. Tills jag är nöjd. Så, och hade vi velat justera här hade vi också kunnat dra de här kanterna lite hur som helst och så vidare. Och anpassa storleken och så vidare. Om vi nu ska prata Canva versus Adobe Spark. Så det jag kan sakna här är möjligheten att exportera direkt till GIF. Jag tror att det är något som kommer komma. Men i det här läget så kan jag bara välja stillbild eller videoanimering. Och nu ser vi att jag kan spara. Jag kan skapa en mall. Och jag kan också dela den på sociala medier eller länka den. Men jag vill spara den. Så, och nu kan jag bara skicka den här. Jag tänkte att jag ska visa en sak till bara. Och jag tror att jag har betalat för den här appen. Men jag har en app som heter GIFmaker. Som bara funkar åt det här hållet. Vi får leva med det. Och sen kan du välja video to GIF. Och då kan jag faktiskt ta mitt kort. Min video. Och så kan jag konvertera den till GIF den här vägen. Och det finns gratisprogram som gör det. Och det här finns betalversioner som gör det. Och jag har valt att betala för att den här tyckte jag var snabb och smidig och hade ingen reklam. Men jag kan byta håll på den. Jag kan sänka eller öka tempot. Så att om jag vill så kan allting komma upp lite snabbare. Så jag kan välja att den ska vara bakåt istället. Ja, lite smått och gott. Jag kan också skriva och rita och greja på den. Det finns möjlighet att beskära med mera. Men vi trycker bara next. Och då kan jag återigen dela den på sociala medier. Eller så kan jag bara spara den. Hög kvalitet vill vi ha såklart. Så, och nu är den en GIF. Ifall jag skulle vilja dela den som det. Så att allting går att lösa. Så det var alltså digitala julkort i Adobe Spark. Jag tänker att jag kommer göra fler filmer om Adobe Spark i framtiden. De har 2 funktioner till. En för video och en för att bygga en typ av webbsidor. Så att de tycker jag att vi ska utforska, för de kan man göra massa roliga grejer till sitt utbildande och i sin utbildningsproduktion med. Så att missa inte det. Tack för idag. Tryck gärna gilla så att jag vet att ni tycker om mig. Och prenumerera på den här kanalen så att du inte missar alla roliga tips och tricks kring utbildning och utbildningsproduktion som jag postar här varje torsdag enligt ett normalt schema. Och så kommer det lite bonusvideos ibland som den här. Tack för att du tittade. Adjö, adjö.